TV4-våren innehåller mer än någonsin. Här våra storsatsningar. Först ut en spännande och elegant kreation. Helsvensk kvalitet rakt igenom. Det är från polisen! Här det självklara valet för äventyraren. En klassiker i ny tappning, djärvt och utmanande. Är ni med? Kör! Dagens lag har anlänt. Våren bjuder också en ungdomligare linje. Allt stilrent i vitt och svart. Sex är skön. Men det finns också plats för starka färger och lekfulla skärningar. Prata på! Tax, det är en hund! Prata på är roligt. Hejdå! För en intellektuellare look kommer en spännande grafisk design. En garanterad bestseller. Enkelt, våra böcker. För alla. Ja, alla som har tv. Just det. Fyran visar det bästa i serieväg. Allt från västernklassiker till kärlek och dramatik. Elitserien, ett och annat världsrekord. I sporten får du svaret. Underhållning blir det av högsta klass. Titta och njut. Världshändelser, lokala händelser, senaste nytt får du i nyheterna. Den perfekta avrundningen, långfilm. Biosuccé på fredag och lördagkvällarna. Vi sänder från tidig morgon till sen kväll varje dag för dig i TV4.